Max! Nu måste jag vara vaken. Majs och potatis. Andra bebisens tur. Majs och potatis. Första gången. Vad tycker ni? Du petar ut. Majs och potatis. Majs och potatis. Mer? Vill du ha mer? Var det gott? Oh, vad glad du blev. Du var lite hungrig tror jag. Oj, jag måste byta min jama sen. Det här går ju inte, man kan inte kladda så mycket. Du har ju precis ätit lite också. Var det gott? Gilla? Majs och potatis. Du vill ha mer, det ser jag på en gång. Du är ju lite mat. Den här dagen är det ingen risk för konflikt. För skolan. Ta bort dina händer så får du mer än vill du ha. Men du måste ta bort handen. Vill du ha den? Du måste ta in det i munnen också. Kan inte lägga utan på munnen. Oj, hälften kommer utanför. Det går inte. Nej men hur du tokis. Max. Jag tror du tycker det var gott. Vill du ha med? Du har fått nya ramar. Ja, exakt. Vad du ser roligt. Men du vill ha din flaskis. Men du vill inte ha det. Ta in den munnen. Ska jag torka bort? Du gillar. Ja, man får vänta när man har en syskon. Ja, alltså det är nästan alla.